Jag vill göra det, bara skojar med dig. Vadå? Han här gillar jag, han är ju direkt uppgraderad. Han är min favoritledare, så ser du nu. Ramón Miguel. Fan, han suger. Jag skojar, han är inte min favoritledare, jag skojar bara, okej. När jag sa det, jag menar inte när jag sa det. Hur blir man sämre? Jag gick där till Lil. Ja, nu. Blev han sämre? Han gick från att ge 15 plus XP till 5 plus XP. Men bara minus 7% i attack. Ja, just. Hur gick det till? Men nu du använder honom som en... Ja, nu dog jag också! Jag är så jävla filade på mig. Han var inte redo där för Elan, kan jag säga. Varför inte, tack. Men han var ju min bästa ledare, när det här bara blev kassen, dog han.